Uppgift nummer 8. Koordinatsystemet visar graferna till en rätt linje, f, och en andragradsfunktion, g. Så den rätta linjen är f och den andragradsfunktion, alltså den kurviga, lite smileys där, är andragradsfunktion. Okej, okay, besvara frågorna med hjälp av graferna. Så för vilka värden på x gäller att x, g av x är mindre än 3, så pratar vi om den här. 3 betyder att vi har den här. Alltså om jag ska sätta upp linjen där nu då. Då pratar jag alla under den här linjen. Så pratar jag x-värde på den. Och här. Det betyder att jag har x är större än negativ 3. Alltså vi har mindre än 3. Om det är skrivet eller lika med. Då är det inklusive 3 då. Men vi har inte. De har inte skrivit, så det måste vara större än negativ 3, alltså hela den här området där. Vi ska sudda bort senare när vi pratar om det. Till 4 då, mindre än 4. Nu suddar jag bort den. Okej. B då, för vilka värden på x gäller att f av x minus g av x är lika med 0? Skriver den f av x minus g av x är lika med 0. Om jag adderar båda led med g av x då. Det betyder att f av x är lika med g av x. De är lika. Vet ni, de punkterna de är lika är i den här punkten. De korsar varandra så de är lika där. Och där är lika där också. Det betyder att det finns 2 x-värde. En av dem är x är lika med negativ 2 och x är lika med 4.